Välkomna till ett nytt avsnitt med Bäste Per. Nu ska vi bygga ett och annat. Ja, kaos. Kaos. Vi bygger en vägg. Det blir en vägg här in till hennes sovrum som är där. Sängen ska inte stå här som den är där nu då naturligtvis. Här då. Där ja, precis. Vart fram och tillbaka där. Bak och fram. Där blir det en vägg. Rättest. Ja, det är det som händer. Så jag har varit på, inte Bauhaus har jag varit på, utan jag har varit på, vad fan heter det? Hoffmanhof höll jag på att säga. Haubitz. Handelsträdgården. Fan. Nu står det still, vad är det där för? Ja, helvete, kom igen. Hornbach naturligtvis. Jag har varit på bästa Hornbach. Det är Bach. Jag vet inte om man uttalar det där. Skitsamma. Tur att de inte sponsrar mig i alla fall. Köpte en massa grejer. Jättetrevlig personal där måste jag säga i Sundbyberg. Toppen leverans. Gick skitmidigt. Hyrde ett släp där. Blåtandslås. Det fann första gången jag sett det. Det är säkert inga nyheter men det var jävligt coolt tyckte jag. Hyrde ett släp via en app. De hade packat allting klart. Vi beställde allting igår. Alltså hela allt det här. Vi har ett gäng USB-skivor här. 8 stycken gipsskivor hoppas jag att det är. Jajamän, jag har inte räknat. Stålregel och en pocketdörr. Lite mer träregel där. Så. Och då isolering där. Så den ska ju då läggas i linje med dörren där ungefär. Så att vi får däremot en liten sockel naturligtvis. Men ja, den kommer ligga i livet där. Ungefär där ljusslingan ligger. Där blir ju väggen. Typ ljusslingan. Så det blir ju magiskt. Det blir hur bra som helst. Så jag ska pyssla på med det. Så, ja vi kör. Det är lite tight med utrymmet. Vi börjar i rätt ordning. Har jag, alltså vad har jag för grejer på mig egentligen? Vad fan är det här? Jättedålig. Inga pennor har jag heller. Mina riktiga arbetsbyxor uppe i Piteå. De jag brukar använda i det dagliga så att säga. Så man måste ju alltid köra de här när man tar i dem. Det vet ni. Och så dörrfoder är väl typ 5,5. I alla fall gamla. Det får bli något sånt. 5,5 är där. Ja, denna. Ja, där är 5,5. Jag har en skruvrad där uppe. Men den jävla lasern var inte så jävla kraftfull måste jag säga. Den här skenan har jag köpt för mycket av. Men det är nog bra. Alltså det blir ju inte så jävla dumt alltså. Jag brukar rikta in den här jäveln då. Problemet är, här inne, här har vi ett visst utrymme. Men där är en liten vägg som är del av sopnedkastet. Så det blir ju en liten mätning då. Det är inget problem men det blir besvärligare. Tänk att jag bara är en jävla elektriker också. Det blir lite besvärligare att mäta ut vart vi ska ha saker och ting. Men det får jag göra så här. Mäter dit. Mattjävel. Vad är det för fel på dig då? Så. Där. 173,8. Där. Stämmer det ungefär här då eller? Det är en viktig sak att fråga sig. 174. Men mitt problem är nu har jag ingenting att mäta till. För det går inte att göra så här. Naturligtvis. 174 där. Plus 75,5. Det är viktigt där. 249,5. Får vi in den här bakom kanske. Jajamän. Och så då 49,5. Den ligger jävla perfekt nu ska ni veta. Den ligger på 249,5. Där. Alltså är det så jävla magiskt. Ja. Ta med fan. Och jag vred ju den där. Ja, då gäller det bara att hitta och dra fast den här på rätt ställe.
Och här blir det 174 då. Exakt sås. Och så 49,5 på min markering här då. Ni hör ju geniet. 49,5. Jävlat på kusen. Fy fan vad bra. Och så där. Har jag fått den här. Blev det någon märken här tror jag. Jag stod och tittade på blyertspennor idag. Jag tror ni jag köpte någon. Nej, det gjorde jag inte. Det gjorde jag fan inte. Han hade inte Helena gillat. Men det hon inte vet mår hon inte dåligt av. Sådär. Grejen är nu då. Att den här jäveln. Pocketdörren och min kära vän. Min kära vän Anton. Sa att det här var ett jävla kukhår att bygga ihop den här pocketdörren. Det är en norsk produkt. Hur svårt kan det vara? Producent är Scanflex från Birkeland, Norge. Skyveddorskarm. Och det här är bara karmen. Dörrbladet, ja men det får vi köpa sen. Då Helena har valt en dörr. Men det borde ju finnas en instruktion in i hain. Tänker jag. Jag vill veta bredden på den här jäveln. I want to know the bread. Where do you find I do here? I am the carpenter man. Carpentörmannen. Jaha. Skruver och skruver och skruver. Men var fan står det bredden på skiten? Jag vet att det stod på Hornback. Där fanns det faktiskt hur bredden var. Det här är ett jävla plockepinn. Det gör mig lite rädd. Här står det kanske. 170 gånger 210 ska jag alltså ha en öppning på. 270 210. 170 210. 170 alltså. Jag tror jag ska ta och dubbelkolla det här på en annan källa så inte jag utspårningsmål. Det är ju då ett mål är ju ett mått på norska för er som inte visste det. Det är fan bättre att vara safe than sorry. youtube.com Trusty YouTube. Då ska vi se här. Skyvedårskammen justeras med långt vatten slik att den är lod och vater. Skruv fast styrepinnen vid gulvet. Akkurat. Just det är ju det som står där. Det står 170. Så litar jag på er nu norrmännen. Alla norrmän. 170. Utspårningsmålet 170 210. Perfekt. Mycket bra. Då har jag ju köpt en ny jävla plåtsax här. Det är säkert någon snickare som skrattar åt mig. Vad fan använder jag jävla plåtsax för? Ja, käften på det. Därför gör jag det. Tja. Det där är inte så jävla noga tänker jag. Vi klipper där. Något sånt. Oj. Den laserögat. Skönt. Så jävla fint. Alltså hur svårt är det att vara snickare ens va? I dagens Sverige. Aj. Och då är jag ju så smart så jag vänder på den. Kolla. Jag höll på att säga att Martin Timell skulle vara stolt över. Men jag vill fan inte jämföra mig med Martin Timell. Han är ett jävla creep. Då ska vi ha en i taket också då. Alla mina trappstegar är i PTH. Och vi vill ta ut ett 2 meters mått nu här. Alltså lasern. Vad är problemet? Det ligger för fan på 2,49,5. Då måste jag kolla med mitt vattenpass här som jag köpte idag. Hur ser detta ut? Här innanför sträcken. Här är väl det viktiga va? Det ska vara lite! Jag ser efter det där. Jag vet inte hur du har mätt det. Jag skiter i det. Jag skiter i det. Jag tänker hålla utare. Gitt upp något. Är det plant? Ja, här är mitt inne i blåsa. Ja, då är det ju plant. Då ska ni upp. Här ser du. Jag ser ingenting. Säg vad det är. Hej här. Hej du som ser. Nej. Jo.
Jag vet inte hur mycket du har satt det på. Nej, så ni lutar ditåt. Den saken du. Kan du inte annat än det? Det är bra. Visst. Spelar väl inte stor roll. Nej! Fan vad fint. Ja, då ska vi ha en skruvdragare. Till helvete. Men. Höll jag på att göra något dumt här. Tur att jag tänkte till. För nu är det så här att nu har jag ju tagit ut ett mått som är på pricken så att säga. Jag tänkte inte på tjockleken som OSB:n och gipsen kommer vara. Satisfying. Och sådär. För den här linjen jag har tagit ut här nu då. Den är ju ytterkant av vägg. Så den ska ju bygga ut 26 mm till. Just här. Så 26 mm från. Där ska det vara. Mycket bra. Och sådär. Men 26 mm för helvete Per. Jag måste bara tänka efter så att det är 26. Den är 11 plus 13. Ja. Den där är ju. Gips är väl 13 va? Jo. Och den där är väl 11. Jo. Inte 26 men 24. Men 26 blir ju bra då. Lite spelmån. Perfekto. Mycket bra. För på den här delen där jag är nu. Här kommer ju då skjutväggen vara. Eller det blir ju som skjutväggen. Där dörren är. Pocketdörren. Pocketkarmen. Ovanför här så måste vi bygga ett regelverk. Och därför jag köpte träregler också. Och då undrar jag om jag har köpt nog av den. Men det får vi se. En bozovis. Får jag fast den här. Då kan jag ställa upp en regel. Som ska vara. Alltså som blir regelverket. Och då blir det lite lättare att få ut lite mått och sådana saker. Så saker i vägen då. Jag tror att Helenas grannar hatar mig lite grann just nu. Men jag ska borra de där 2 hålen. Och sen så det kanske blir ett hål till. Det lever fan och jag får fan ta och borra upp resten imorgon. Lite väl att borra. Fan klockan är 29. Lite respekt får vi visa. Sådär. Ja. Det var inte med 2,50. Det var inte 2,50. De har plockat fel. Jag beställde 70s 2,50. De här är inte 2,50, de är 2,70. Garanterat. Så jävla drygt. Regel, längd 2,685. Den ska vara 2,485 typ. Följer fakturan som pdf. Visa bilder. Nej, det var inte de som har plockat fel, det var jag som har beställt fel. Ja. Jag satt lite grann och valde igår. Så det är inte så himla konstigt. Men då ska vi se. Skitsamma, vi får klippa sönder. Nu hade jag ändå inte tänkt åka och byta. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail, now nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow. Just det, varför har jag ingen jävla underhållning igång? Vilken jävla idiot. Om man kan se på tv på jobbet, varför gör man inte det? Kolla vad fint det blir. Jävlar i gatan. Fy fan. Jävla gott. Bärs. Det är helg. Det är torsdag, men jag är ledig imorgon. Fantastiskt bra. Le Plat Place står det här. Le Plat Place. Saison. Gott. 6,5. Den här var god.
Uppsala brygghus. Den här. Den där. Toppenöl. Gott. Crazy Rich Asians. No thank you. No thank you. Jag vill ju ha The Office. Kom igen. Så, då har vi byggt en liten vägg här, hörni. Du inte håll lutare! Hitta upp något! Då är vi klar. Nej. Klockan är 8:15. Jag orkar fan inte göra något mer. Det var det för dag 1 av detta bygge. Väggbygget. Väggen är 2025. Jag skiter i det! Jag skiter i det! Ice cold wind whenever, no matter what the weather, we're together. Let me have a rule and a saw with a board and I'll cut. Climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, it's so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter any weather, we're together. Ja, då ska vi börja sätta fast saker och ting här. Det har gått ganska bra idag med det mesta. Jag har köpt för mycket grejer, men det må ju vara. Så nu ska jag borra fast skenorna och skenan skruvar jag bara fast med vanlig gipsskruv ner i trägolvet. För det ligger ett vanligt klickgolv från Ikea. Och under det så ligger det ja, det är inte solitt trägolv naturligtvis, men det är inte direkt på betongen utan det ligger någonting mer där under. Jag minns inte riktigt vad det var där under, men det verkar sitta ganska bra. Den greppar tag och omformar plåten, om jag säger som så. Så det rullar på. Jag ska kika hur det ser ut. Vad tycker du, Elena? Jag får bara komma. Jag ska bara göra Hur ser det ut? Jag tycker det är lite svårt när man inte har en vägg. Ja. Men Titta här. jag tycker det ser rakt ut. Ja, jag också. För tidigare när jag kom, då var det verkligen... Ja, men det hade jag inte riktat in någonting heller. Jag tycker det här ser rakt ut. Ja. Det ser ut som en spikrakt. En spikrak. Då kunde den nöjd igen. Ja. Ja, en vägg va? Jag har aldrig reflekterat över om det är rakt eller snett. Nej, nu sitter den fast i väggen så jag kommer inte ändra den ändå. Men då är vi väl klara. Jag kan ju ändra den om jag vill. Men det här med att bygga upp den här väggen nu. Ja. Gör man det nu? Det är nästa. Men måste vi ha dörren först? Nej. Ice cold wind whenever, no matter what the weather, we're together. Ja.
på det linjen då. Wow. Nästa jobb är då att ovanför där lägga en tvärslov så att säga i 70-regel rakt över tänker jag. Och sen en upp efter väggen, borra fast den. Men just det måste bli fan 45. Det kan nog bli några stycken där ja. Men det måttet tar vi sen. Så 168 minus. Helt plötsligt så skriver Sandra Daugstad till mig. Jättekul, jag har sett fram emot det här. Hon har varit mammaledig, hon har fått ett barn också. Hello, hope you are doing well. I'm opening my books tomorrow, but sending the dates first to start project and people in waiting list. You can think, let me know. Hej. Jag fick ett mejl av Sandra Daugstad. Hon gav mig en massa förslag på datum. Var jag less eller? Va? Var jag less på mammaledig? På sitt barn? Vad hemskt det lät. Ja, visst gjorde det. Du gör inte en fråga. Ja. Är det plant? Hur är det där? Mitt in i blåsa. Ja, men där är ju rakt. Ja. Så vi borrar lite grann Det går bra. in där. Så att... Det är lite konstigt att den här uppe, den har inget hål i sig förborrat som det var här i mitten. Ja, alltså, Det borde finnas ett där och ett här, eller i alla fall här ute. Kan jag tycka. Men det kanske inte norrmännen tycker. Uppenbarligen inte. Så tycker de ju inte det. Det kändes som att den här gången var det så mycket sämre än tidigare. Tidigare har det gått om fan. Så att de var 35. Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. Bäst. Jävla hånbars. Hittar du någon färg? Jag hittar din. Jag hjälper dig. Den har Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut Oj, it. kolla. I'll Här. climb up a ladder with a hammer and a nail down, nail it. Antingen golv. Fuck. Det är typ ett jävla blad. Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail, and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. It's raining. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter what the weather. Wow. Now it's happening. It's a wall. Jag önskar att jag hade köpt den där automatskruvdragaren jag tittade på. Vad är skillnad på det och den där? Här kan man bara...
ser ut på insidan. Då ska vi se vad fan jag menar. Här uppe. Viker in sig där uppe. Där också. Här fick jag till det ganska bra. Och vant. Så nu då, istället för att störa grannarna så ska jag då isolera här. Där. Och även då dra lite stret. Sätta upp någon dosa. Måste jag också leva om. Ja, vi isolerar nog. Klockan är 20:49. Fredag kväll. Toppen! Ja, toppen dag! Visst Helena? Hör mig jättemycket. Hon hör mig inte. Hon har noise cancelling på. Men supernöjd. Lite grann kvar att skruva, men som sagt, det lever om lite grann så den gör det imorgon på förmiddagen. Istället. Toppen dag. Och den här vart installerad också. Kanske måste justera där uppe lite grann. Men lite. Ja. Inte riktigt nöjd med linjeringen. Linjeringen för dörren kommer funka, men jag vet inte riktigt om det kommer svikta ut i antingen OSB eller gipsen kanske. Så att, ja. Vi får se hur det ser ut imorgon när man lägger mot en skiva. Sjukt irriterande att man måste kapa det här. Så här mycket kapar jag bort från skivan för att den ska rymmas. Jag köpte 250 för att jag mätte väggen där. För att mätte jag 250. Och då tog jag för givet att det är 250 överallt. Men jo, tjenare. Då gömde. Nej men en toppen dag. Fått upp en hel jävla väg nästan. Så mer imorgon. Toppen. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. Det ska vara lite! Jajamän! Nu startar vi den här dagen hörni. Alldeles för sent. Ackordet går inte ihop på bygget just nu. Men klockan är 11:13. En härlig lördag i livet. Byggavsnittet rullar på. Men lite lunch. Nu ska jag köra till Subculture. Jag hade tänkt åka till Hötorgshallen, men det fan jag jobbar att ta till Hötorget och ut till Subculture. Så det blir det istället. Subculture är ju fantastiskt gott. Har ni inte provat det så tycker jag att ni ska göra det. Det här är inte ett betalt samarbete. Så vi kör E4 söderut. Bang boom. Också en fantastisk sak med Subculture att de har bra med parkeringar runt omkring. Man kan åka på sig spårvagn med pendeln hit också till Årsta. Där det ligger. Fantastisk location. Tack så mycket. Apparatdosa. Om man sätter apparatdoser, vilket man inte får göra som privatperson egentligen, men det gäller ju inte mig. Jag är ju elektriker. Den delen, det avståndet där,
det avståndet är ju rätt viktigt att hålla koll på eftersom det här är 13 mm för att det är gips, tjockleken på gipset som bestämmer det. Så det här är en enkel gipsdosa och de jag satte dit nu, det är dubbelgips. Kommer ändå funka. Fördelen med de här Schneider-doserna är att om jag skruvar på den här inre ringen så kommer den ut. Så det är därför den är lite dyrare än de andra. Men köp den här, den kostar 39 kronor på Hornbach. Finns säkert billigare någon annanstans, typ online eller liknande. Men ni ser, då kommer den ut mer och då slipper man byta ut de här skruvarna till en längre doskruv. Så den där den är ganska kort, men det finns längre. Om det skulle skita sig så kan man alltid köpa längre doskruvar. Men då är man en noob. Det blir 2 uttag där nere som jag just satte upp då. Där och där. Climb up a ladder with a hammer and a nail, now nail it. Well, we worked so hard to build. Och så där någonting. Och lite el fram här till doserna. Och då kanske du tänker, men Per, drar du kabel i väggen? Ja, jag gör faktiskt det. För det finns faktiskt inget krav att det ska finnas en VP-slang eller rör. Det blir kanske lite bättre i efterhand om man ska byta ut någonting. Men det finns typ ingen risk att man ska behöva byta ut det här. Då det bara är uttag. Det är ju bara 230 fram så att det är ingenting som ska styras eller någonting. Så behöver ingen tändroll, det behöver bara fasnolla jord. Och jag uppfyller ändå tvåfelsprincipen som det heter. Det finns 2 barriärer innan det blir farligt för människor och djur. Så att ja, man får faktiskt göra så. Enligt standard då. Man får göra en egen riskbedömning. Och nu dokumenterar jag hur jag gör också. Så att det är ju suveränt. Det måste man också göra. Så. Snickare är viktigt att dammsuga. Det behöver man inte göra som elektriker. Men jag dammsuger en gång till. Jag är snickare nu, men inte elektriker. Kukar. Well, let me have a rule and a saw and a board, now cut it. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail, now nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter what the weather, we're together. Det har varit ett lite pusslande med den här jäveln. Med dörren. För att det är ju de här är ju fastskruvad i den. Så måste man lägga det. Jag har valt att lägga en USB på den. Som jag då sen skruvar fast på den. Och så yttre delen. För sen kommer det då gips på den skivan också. Så det kommer ju ligga en gipsskiva jäms med den då. Hela vägen dit och upp. Ända upp, dit upp, här uppe. Och hela vägen ner. För det man måste vara noga med är ju att se till att skruvarna inte går in hela vägen dit. Och även fästa fast dem i den här så att den inte blir, så inte sticker in. Och även att den sitter fast. Så nu är den lite mindre wobbly än vad den var tidigare då. Så det är lite pusslande men det blir ganska bra ändå.
Maybe the best. Det är inte någon från Star Wars tycker jag. Guido. Sebulba always wins. I'm betting heavily on Sebulba. Du har rätt. Sebulba always wins. Wow! Det är ingenting jag har möjlighet att gå närmare in på. Nej! Jag har inte bytt kläder. Nu har ju alla mina smutsiga, nu är alla mina plagg, nu är alla mina mjukisar smutsiga. Ja. Helvete. Let me have a rule and a saw with a board and I'll cut it. Climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter any weather, we're together. Jag vill inte att du lägger ut min YouTube. Den dagen hände ingenting mer än vad. Slutresultatet är Men det är ju bara en del av processen. Det kanske blir så här. Kanske det är att du har lite katastrofkänslor också. Jag måste ha minst dåligt över det. Jag ser ingenting! Nej! Ja, tjenare! Välkomna till byggsvängen. Och ska lista här. Ser ni, det är lite kaos här inne fortfarande. Det här bygget har stannat av lite grann så att nu ska jag ta tag i och lista den här skiten. Det har ju gått bra. Det blev väldigt fint där inne men pocketdörren skrapar i lite grann här faktiskt. Jag har inte blivit perfekt här. Touchar den i någonting så det måste jag nog också fixa. Ja, det är det jag pysslar med nu. Och det här med lista, det är ju fan inte kul. Men för att göra det lite roligare köpte jag ju faktiskt den här bad boyen. Och det blir kul, jag har precis hämtat den så att nya Milwaukee-grejer tackar mig aldrig nej till. Förlåt Daggen, jag köpte den här på Ahlsell, inte på Svetsprodukter. Världens bästa butik, Svetsprodukter. Men jag bor ju här nere nu så att jag behövde den direkt. Behöver ursäkt. I och med att det är lite speciellt här så håller jag på och har jag limmat. Ni ser det här är en sån här kantlist. Så då har jag limmat den så den kommer se ut. Den kommer att se ut så här då. Så att den kommer ligga mot där. För golvsocken använder jag bara den här som den är. Då ser ni det blir en jävligt full skarv där.
Och det vill vi inte ha. Så då har jag då limmat sådär med en 8 mm list här. Någon form av vanlig jävla sockel typ. Så då blir det sådär. Så. Något sånt. Där det blir 1000 gånger bättre, så kan man sätta en liten målarfog där. För att få det 1000% bra. Och sen blir det då en sådan. Så det blir så där. Det där är slutresultatet. Det blir nog jävligt nice till sist. Så jag ska ta och kapa till det här och prova min walk-in. Jag hade tänkt limma upp den skiten, men det är ju mycket bättre att försöka spika fast den också. Så att det är det som är planen. I like it a lot. On-knapp. Vilken typ av spik man har antar jag. Jag gissar lite grann här nu. Magasin öppnas, stängs. Vad mer? Man kan ställa in djupet på spiken med den. Vad mer då? Ja, M12. Ganska lätt. Fan superbra de här alltså. Jag har längtat efter att ha en sån här faktiskt. För lista har man gjort ganska många gånger i livet. Det är ju så jävla frustrerande att springa omkring med en kompressor hela tiden. Det här är ju så jävla mycket smidigare. Rekommendation till er som snickrar hemma mycket. Investera i en sån där. Tycker jag. Att det bästa verktyget jag har haft. Så behöver listning så säg till, jag kommer. Direkt. Inte riktigt då. Det var en lögn. Men fan vill vara snickare. Skoja. Alltså det här verktyget. I love it. Alltså va? Det blev ju fan bra. Blir du förnöjd? Kämpenöjd, ja. Ja. Han blev på knän han här uppe. Kolla här. Riktigt på knällen det där. Kommer ju gå men. Det var lite väl nära kanske. Jag har tänkt på en sak att när jag pratar framför kameran känns det ju som ibland låter det så jävla att jag vet vad fan jag håller på med. Men det är fan långt ifrån sanningen. Ibland så provar jag mig fram också ska ni veta. Jag kanske låter självsäker men jag kan verkligen inte allt. Det är långt ifrån allt man kan alltså. Väldigt få som kan allt. Eller många som tror sig kunna allt men sen vad sanningen är, det är fan en annan femma. Sen måste jag fan få fråga en annan sak. Skriv gärna en kommentar om det om ni ids och vill, orkar, ha tid. Om ni använder TikTok. Jag ska formulera mig här, men om jag lägger upp en TikTok, oavsett om den är 30 sekunder eller om den är 7 sekunder så är det ju väldigt många som bara swipar förbi på vad jag sett i det här analysverktyget som finns om man lägger upp en TikTok. Så finns det ju faktiskt de som swipar efter 0,1 sekunder. Alltså inte ens, det är 100 millisekunder. Mitt eget bruk av TikTok det är liksom swipe, titta vad pratar den här personen om det nu inte är uppenbart riktigt svammel. Jag tycker det är så fascinerande det här med att man har inte mer än 0,1 sekund i sitt attention span. Att man inte ens kan lägga 1 sekund, 2 sekunder på att titta vad någon lägger ut. Är ni med vad jag menar?
Alltså hur ser ni på den saken? Hur använder ni TikTok liksom? Jag tycker det är jättefascinerande. Det är ytterst sällan jag inte känner att jag vill titta vad den personen har lagt upp. Alltså man ger det ju 5-10 sekunder i alla fall. Men det är ju personligt hur jag gör. Jag kan inte säga vad som är rätt och fel, men jag tycker det är så fascinerande. För jag har ju sett att folk swipar förbi mina klipp ibland på 0,1 sekunder. Alltså det är inte ens, man hinner ju knappt uppfatta vad fan som händer på skärmen. Det är så jävla fascinerande. Sitter man bara så här och swipar liksom. Jag tycker det är jättefascinerande faktiskt. Och jag menar, tycker man inte om snöskotrar till exempel. Jag har lagt ut mycket på TikTok om snöskotrar där jag kör skoter och sådana saker. Det är väl klart att man bara swipar om man inte är intresserad av det. Men ja, det är jätteintressant tycker jag. Bara en liten fråga till er. Hur använder ni TikTok? Jag kanske inte ställde min fråga så jävla tydligt där, men ni kanske förstår vad jag menar. Alltså det kanske någon av er som lägger ut har lagt ut på TikTok och har tittat på analysverktyget. Och jag tycker inte man ska spendera speciellt mycket tid på de där analysverktygen, för man får bara egentligen en negativ syn på att jaga likes och jaga tittartid och sådana saker. Återigen vad jag tycker själv. Jag tycker att det blir bara en jakt. Men det är ju, däremot så är det ju kul om någon uppskattar det man lägger ut. Kanske alltså, skriver en kommentar eller lägger in en emoji eller något liknande i kommentarsfältet. Gillar en like eller lägger en like. Jag satt och funderade på det där, varför det är som så viktigt det där med likes. Och jag började tänka, det är kanske lite grann som i gymmet. Att du jagar hela tiden. I gymmet så jagar du ofta vikt. Jag tror det är många som känner igen sig där. Att om du gymmar, att man jagar ju som nästa vikt. Man vill bli starkare, man vill ta mer och mer vikt i gymmet. Det är ju många som känner så liksom. Och jag tänker att det kanske det är väl det som just det tankesättet som triggar en, det här med likes och det här med att man vill ha mer. Nu vill jag lägga ut en bättre video, jag vill få mer views, jag vill få mer likes. Alltså bara den där delen i hjärnan. Och just i skrivan när jag spelar in det här så har jag 90 följare på YouTube, så att det är ju inte det mest viktiga jag gör. Jag tjänar inga pengar på det här. Men jag känner ju som också de tjänsterna när jag tittar i analysverktyget. Eller om jag tittar i analysverktyget så känner jag också, fan jag vill mer. Alltså det här grundläggande. Inte för att jag strävar efter det, men man vill ha mer och mer och mer. Jag vet inte om det är så hälsosamt faktiskt. Det är en reflektion jag har nu här. Om ni inte förstod det. Ni kanske inte alls känner igen mig eller känner igen tankesättet, men det är väl lite grann hur man är wired, hur man är uppbyggd som person i hjärnbalken. Så pent detta blir då. Här blir det också lite målarfog tror jag, om Helena får bestämma i alla fall. Trots att hon sa att det var det värsta hon någonsin har gjort. Jävlar vad hon var. Hon har ett jävla temperament, den där bruden. Hon är aldrig arg på. Hon har aldrig varit arg på. Eller ja, någon gång har hon varit arg på mig. Inte jätte. Nej, alltså det är väldigt, väldigt sällan nu när jag tänker på det. Men på saker. Jävlar vad arg hon kan bli. Så känner jag också. Där är vi ganska lika, jag och hon. Och faktiskt. Yes. Då blir det nästa sån här jävla. Då måste vi limma den, ja. För då nu. Min första tanke. Ska ni få se hur jag tänker här. Den kommer ju på att jag kan ju bara jacka ut lite grann för det där hörnet som blir där. Då kommer det lägga sig flash mot den. Och Bob's your uncle som man säger. Då är Bob din farbror på svenska. Och blir hur bra som helst. För då kan överliggaren bara bli jäms med den. Och då blir det
toppenbra. Då blir det toppenbra. Så tar jag faktiskt bara en bågfil. Det är inte så dumt att såga med bågfil när man sågar trä faktiskt. Men man måste vara lite försiktig. Tycker jag. Det är inte grova snitt. Så då lämnar vi lite flex där uppe. Då får jag lite mer wiggle room för överliggaren. Ja, det är väl jävligt bra va? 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 Kolla. Kalla mig Dr. Snuggles. Då ska vi se. Hur bred ska du vara då? Toppmått. Men fan har kladdat ner den här. Det blir gris. Jag skiter i det. Jag skiter i det. Tejpan här. Ja, som ni ser, så här blev det. Det blev ju fan fantastiskt fint. Köpte en massa möbler från Ikea. De här skåpen har vi köpt också från Ikea. Så det här blev ju superfint. Otroligt bra. Det blev faktiskt superbra med de här bänkarna. Man får hänga upp tvn på väggen. Fått upp belysning och jag som klätt in skåpen som är tv-bänken så att säga. Med toppskivor och jag har använt toppskivor på sidan också. Ljusblå färg i sovrummet. Superfint. Ja, småfix finns alltid. Men supernöjd är vi. Det känns ju som ett hem nu. Inte så jävla stökigt som det var under någon månads tid faktiskt. Allt det här som jag har filmat nu har ju pågått under en ganska lång tid. Så det känns ju fantastiskt bra att det äntligen är klart. Så man får börja leva här också. Breda dörrfoder runt dörren eller på passagen in mot hallen. Hallen är väl nästa projekt som blir här då i hemmet. Bytt lite uttag, strömbrytare, tryckknappar. På så vis. Vackert. Toppen bra. Det var det gott folk. Hoppas ni har tyckt om att kika på den här videon. Som vanligt, tack för att just du tittar på denna Youtube-video. Och så ses vi förhoppningsvis om en vecka. Så lämna gärna en like, lägg en kommentar, tummen upp, prenumerera om du inte gör det. Så ses vi förhoppningsvis om en vecka. Ha det så jävla bra. Puss!